Det är det vi lär. De har med olika ögon. Gult var och brönt. Och det är så att de här är... Det är björnarna som vill ut. Gå dit. Det är slut, det är slut. På kött sen, nu är det fart på dem. Har du godis kvar, Vera, eller? Vet att en halvnälsson där på vargen? Nej, han klarar sig. Peter leker med den lilla vargen som lägger sig för honom. Åh, vi ser på maken. Ja, snälla de här svenska vargarna. Björn, 16 år, utbildad kock så småningom. Det är det vargen känner. Men... Nu Birgitta får du ta lite... Hur kommer han? Du har inte gjort några grejer ännu åt dem. Där har vi en som går fram till Birgitta. Lennart, akta på lite.
Birgitta, finta lite med den där vargen nu då. Igen ett leende. Var ni inte missuppfattade? Va? Läs ni för oss innan de vargar? Han säger att de ska gömma sig, men det går ju inte när man har videokamera mot sig. Ja, där har vi lite latch med varg. Se vad lätt det ser de är. Kjell bara tittar de i ögonen. Lägg den ner. Så. Och så lägger han dem. Vill han inte. Vi ska ju aldrig kasta pinnar till hundar. Vi ska ju aldrig göra någonting med det. Jag har sett att det går med konkurrens. Det är ju att simulera igen. Men nu står vi sitta väldigt lugnt till då. Flörta med honom. Inte vet jag hur kameran funkar. Ja, räck med henne. Förlåt. Nisse, hängöra kommer nu. Ja, han hänger då. Lokalen fick bättre till än det var. Det var en kille som sprang och de sprang efter. Så Lennart Skötter med bilden bland allt. Ja. Nej. Det var bara, du sa att han får skylla sig själv, sa du, för han sprang iväg. Det är ju lite onödigt. Ska du inte knaka sådär, sa han, för du har rädd. Han har ingen. Borta. Och solen på. Ställer där då. Gå inte ifrån mössan, Vera. Vänd om de filmar Fia. Mm. Han står så långt upp. Förutom att jag ramlade baklänges här. Det är åren som är längst bort. Eller är det han? Också fick jag in helt plötsligt. Jag tänkte jag bara skulle ha varga, ja. Det är så jäkla mot solen, jag får se vad det blir av ett. Det är
kommer du se. Nähä, nu kommer han här. Hej! Det ligger kanske någon borde spara. Nej, de har någon bättre. Där får du se på den här. Han tycker att Jonas hår luktar skojigt med det här. Så han stryker sig mot den och lägger sig på skallen. Ja, men han luktar väl så illa den där färgdoften. Ja, det är väl det. Men annars är det. Han är inte svamp den här. Va? Här är det mellan korna och... Var han där? Ja. På höger fram. Hur var han tullen, Jonas? Ja. Kissa snart på dig. Nej, han har nyss kissat så att... Kommer det tjur igen? Jag satt på marken, jag tyckte det var varmt. Där är det. Den där kraken har fått svinna så fort de andra kommer. Men det är ju någon som ska väck. Ja, det är den som ska sova. Ja, när det blir sommar så att det blir blodvite. Mm. Annars så kan de ju... Inget med mobbar den, eller? Nu. Vad var det då? Nej, nej. Kom, hoppa inte upp första gången.